Han kom för precis 100 år sedan i år till Arjeplog. Utöver att han var då läkare så betydde han ju otroligt mycket för kulturlivet. Men det är en fascinerande man på många sätt. Idag invigs museet i Arjeplog. Det är den gamla nomadskolan som nu restaurerats och som i fortsättningen bär det historiskt klingande namnet Silvermuseet. ...1922 så kommer det en läkare från södra Sverige. Han är ganska ung och kommer till Arjeplog. Föremålen som fått plats där inne är praktiskt taget en mans förvärv. Dr. Einar Valtist, det är en verkligt imponerande samling vi förvärvat under årens lopp. Han fascineras av människorna och han fascineras också av det liv de lever och de föremål de har. Och när han ser att de börjar kasta bort gamla saker så förstår han att den här omställningen i samhället, den är stor. Ja, när jag kom hit 1922 så var ju ännu Arjeplog ett isolerat område långt från järnväg. Men mycket snabbt så fick vi kommunikationer och förändringar. Och då såg jag att den gamla kulturen här uppe, den höll på att förändras och det var viktigt att ta reda på föremål. När han slutade och gick i pension så finns det enorma mängder föremål. Så drar han igång då projektet med museum och det är det som är bakgrunden till Silvermuseet. När doktorn är i slutet av sitt liv så träffar han en arkeolog som är intresserad av de här områdena. Och doktorn gillar forskare och arkeologi och han börjar prata med den här unga arkeologen som heter Ingela Bergman. De får en väldigt nära relation och när han så småningom avlider så blir hon museichef och bygger upp kring sin arkeologiska forskning en tvärvetenskaplig forskningsmiljö som har beskrivit hur människor kom hit när inlandsisen smälte för 10 000 år sedan och hur man har levt i de här väldigt karga arktiska områdena och vilka överlevnadskonstnärer man har varit. Så det är ganska fascinerande att man kan nästan få se hur de har tryckt dit mönstret. Jag får en sån här känsla av att jag är nästan med dem när man ser det och då är det från 1500 före Kristus. Han har nått så det. Det här är prägade landskap av människan sedan 10 000 år. Och det måste vi öka kunskapen om. För om man tror att det är orörd vildmark så kan man också vara oförsiktig med den. Men de som har brukat det här landskapet, de har varit så försiktiga så vi faktiskt inte nästan ser spår av dem. Och det är ju på riktigt hållbarhet. Många kommer för silversamlingen som sådan. Den är intressant för många. Sen tror jag att många kommer hit för att lära sig mer om Norrlands inlandshistoria, som är ganska oskriven. Här inne ska jag visa en sak som jag tycker är riktigt spännande och fascinerande. Det här är då en björngrav, så att björnritualen var en väldigt viktig del av det andliga också. Vi siktar ju på att vara ett kunskapscenter som förmedlar just den här typen av kunskap som inte finns på så många platser. I slutet av juni, juli så skördades innerbarken och det är alltså inte som barkbröd och en sån här nödföda utan det här var då innerbarken som man gjorde då flingor av som syns här. Vad tror Ja, men vi brukar prata mycket om det. Han hade en sådär, han sa ofta, det får aldrig stå still. Han var så nyfiken och det här med forskning var verkligen något som fascinerade honom. Så jag är övertygad om att han hade varit väldigt stolt.